Hej och välkomna tillbaks till våran julspecial. Nu är vi framme vid sista avsnittet och då tänkte vi hoppa en bana och gå igenom lite barngång och vad man kan tänka på. Sen ska vi tävla, eller? Mm. Spännande. Ja, ska vi börja gå banan? Yes. Och det första man ska titta på när man kommer in, det är faktiskt hur man ska komma till starten och till ettan. Här har vi ganska lätt, vi kan komma hur vi vill över banan. Emellanåt är det väldigt mycket hinder och trång, så titta på det så man vet det. Ofta är det väldigt bra, nu kommer vi börja i vänster galopp här på ettan. Det är bra om man kan komma höger galopp, vända igenom och byta galopp. För då känner man att hästen är framme och den vet att det är dags. Det är en sån rutin, det gör du också, Emil. Ja. Det gör väldigt mycket många av toppryttarna, så att det är bra. Sen ska man titta vad ettan står, för det kan ju sen avgöra. Här har vi startlinjen i de här två svarta. Det kan senare i banan vara så att man kan vända utanför eller innanför en startskärm. Så att man kollar alla sådana grejer så att man inte måste börja titta på det när startsignalerna går. Ja. Vad säger vi om ettan då, Emil? Ja, den står lite mot väggen, eller staketet. Och det kollar hästar ofta, ganska ofta på. Ja, det är en svår etta. Den står vid staketet. Ni som var med förra gången så hade vi ett hinder här också. Och då skyggade hästarna för det stod lite grejer där. Och det kan hända här och den är ganska parallell. Mm. Så att man får lägga lite tid här. Hur långt fick vi? 21 fick jag. Ja, 21 meter. Det är ganska kort distans till tvåan. Mm. Fem galoppsprång. Men det är bra att det är i början för nu. Man får nog ett kortsprång där borta. Yes. Ofta får man ett kortsprång så att det är lite kort i tvåan gör det lättare. Vad jag tycker man ska tänka på, det är ju egentligen att man, om man har en distans som man vet hur lång det är, så stegar man den och ser hur många kliv man får. För det är ju egentligen det som avgör. Så att man lär sig att ta rätt längd på kliven. Eller man vet att jag tar lite kortare kliv eller lite längre kliv så att man anpassa det. Så det ska man träna på. Det är bara att lägga ut ett måttband och kliva på hemma. Ja, vi fortsätter. Fem korta och sen så har vi en vänstersväng och det är tidshoppning, va? Mm. Ja, får man vända lite tight runt här. Har vi ett jätte pumpigt hinder, ett SCB. En oxer. Jag tror de hoppar bra på detta. Men det gäller ju att man ser distansen där genom svängen, eller? Yes. Vad tror du? Ja, det är inte så svårt. Alltså, det är lite stigsprång. Så att om man bara har galopp i svängen så kommer det nog lösa sig. Hur hade vi det här då? Fick 22. Ja, 22 meter. Lite mer böjt spår än till tvåan, så det här kommer att upplevas lite längre. Och här tycker jag man ska tänka, vi kommer i en högerbåge, att man verkligen kommer fram till hindret och är tämligen rak. För att om man kommer lite snett så här så blir det ganska mycket bakom hindret som kan störa hästen och göra att den hoppar för kort. Ni som var med en av de tidigare gångerna när vi hoppade ett sånt här hinder så rev ju den hästen jag red på då till exempel av den anledningen. Så, galopp så man kommer fram. Ska vi en högersväng och här som jag sa kan man ju välja om man vill gå in i mellan startlinjen eller man skulle kanske kunna gå om man vill vara lite snabb här till höger om startskärmen. Och vi en kombination med enfärgade bommar och ett par rörliga delar. Det här är inte så vanligt så det förutsätter vi bara att de inte tittar på, eller? Mm. Det skulle kunna vara så att de tittar jättemycket, men jag tror de trycker till bra. Det kan ju vara så att de fryser till och kollar ner. Då är det lätt att de inte hinner upp. Absolut. Fick 6 steg. 6 meter? Nej, 7 meter fick jag den en gång. Ja. Det är lite kort. Lite kort distans och lite... Det är enfärgade bommar, så det är svårt att se. Och i och med att vi inte riktigt vet hur de gör, om de hoppar, det skulle kunna vara så att de hoppar långt på grund av kulorna, då kommer det att bli lite kort här inne, men då får vi bara sitta upp.
till högsta, va? Ja. Vad gör vi då? Går vi... Det är svårt att komma innanför i och med att det är en kombination. Här kan man gå kanske. Eller där. Ja, här skulle... Det här är ett hål man skulle kunna vända in i, men det är ganska smalt, så då skulle man innan man startar behöva rida igenom här så hästen förstår det. Det kan ju vara så att den stannar upp lite och då blir det bara långsamt. Då blir det långsamt och orytmiskt, så då kan det vara bättre att gå runt. Men det är sådana beslut man måste tänka på, för vi har ju ganska långt bort till nästa hinder. Lite vatten under, men det kommer upp ganska bra. Och sen har vi en högersväng och i och med att vi har lite bråttom så får vi väl vända. Och sen har vi en lång galoppsträcka igen. Hela vägen ner. Men när man går banan så är det viktigt att man ändå tittar på de här galoppsträckorna och funderar hur man ska göra. Så att man även tänker på de bitarna. Och sen har vi en 180 graders sväng tillbaks på en trippelbarr. Och då har ju banbyggaren gjort det lite svårt för oss. Det har varit lättare att hoppa den åt andra hållet. Men nu måste vi då fundera hur snävt vi vågar vända på den här. För den kommer upp väldigt sent. Den är ju inte jättelång, men dock är det lätt att riva bakbommen. Här får vi fundera. Mm. Hur mycket risk man vågar ta. Ja. Som sagt, hade vi hoppat den åt det hållet så hade det varit väldigt trevligt. Men nu gör vi inte det. ...27 meter till ett räcke med vatten. Väldigt böjt spår. Mm. Jag tror med, om man rider direkt och vänder så kan man få så får man 6 steg. Mm. Men det är ganska lätt att få 7 steg genom att hålla ut vägen. Men om man ska rida fort så är det ju 6 som gäller. Ska man rida fort så är det 6 steg som gäller. Och så ska vi vända höger i landningen. Då har vi återigen en lång galoppsträcka och sen ska vi vända upp på grinden där. Och det finns ju ingen väg in emellan utan vi måste runt trippelbarren. Det här är lättare än att hoppa trippelbarren. Det här kommer upp med en ganska trevlig rytm om man har en snabb häst. Och sen är det den linje som var 1-2 är det åt andra hållet som avslutning. Och det kommer vi ihåg att det var ju en kort distans bort dit. Mm, nu kommer det bli ännu kortare. Nu kommer det bli ännu kortare, för om vi flyger över här så får man verkligen hålla i. Så att, Ja, det blir. Här får man bromsa. Och sen har vi ju, mållinjen är ganska långt bakom hindret så att man tänker på det också. Mm. Att man galopperar på hela vägen bort. Det är inte kul att missa den. Nej. Vem börjar? Vi kör stensaxpåse. Ja. Stensaxpåse. Stensaxpåse. Jarro! Då börjar du alltså. Jag börjar. Ja. Aj, aj, aj. Då tar vi och värmer upp, så kör vi. Är vi redo, Emil? Jag hoppas det. Bra, då är det dags för bana. Jag börjar. Ganska otacksamt att börja. Det är ganska svår bana känner jag. Men någon ska börja. Jag förlorade på stensaxpåse så det blir jag. Är vi redo? Yes. Lycka till. Må bästa ryttare vinna.
Han var fin. 1:11, tack. Kör nu. Är det? Jag tappar tygen, vad är det? Dåligt, men hästen var ju super. Ta det lugnt. Lägger du upp den? Och 4 fel. Ja. Gammal äldst. Men nu måste jag säga att Emil hade en snyggare runda. För jag tappade min tygel på tvåan. Sen hade jag ganska dåligt, för hästen dåligt här. Men han var fantastiskt duktig. Och det är ju så att han är så mycket grundutbildad. Vi har gjort det, jag sett i de tidigare avsnitten. Han är loss och han är igenom. Så då hjälpte han mig jättemycket. Och sen hade jag ingen tid att fixa tygen förrän jag var på väg ner mot trippelbarren. Så då kom jag igång igen, så avslutade det bra. Men det kan ju vara en nackdel ibland då, när man har två tyglar och man inte kan hålla i dem. Så att genom att ha en väl förberedd häst som har gjort ett bra grundjobb med, så var han fantastiskt bra och hjälpte mig med den här segern. Ja. Nej, får man gå hem och fira jul? Ja, det var, jag tyckte den hästen var superfin. Sen där jag rev, så skar jag av lite för mycket. Jag skulle tagit en bättre båge till hindret. För det blev precis som pappa sa när vi gick banan. Att jag hoppade liksom ut för snett. Så de kollade lite på det som stod här. Ja. Och då fick jag inte riktigt ett bra språng. Och då petade jag tyvärr ner det. Sen, så var det ju inte, sen kunde jag inte vinna längre. Men jag tyckte ändå att han gjorde ett jättefint jobb, hästen. Du, som sagt, du red en snyggare runda. Jag hade en fantastiskt fint hoppande häst idag. Som var väldigt fint förberedd. Ja, vi får väl trava av dem och låta dem äta lite i julhö. Mm. Har du något du vill tillägga? Du är tomte i år förresten. Va? Ja, du förlorar, så du får vara tomte. Ah, fan också. Ja, nästa år tar jag, eller nästa gång tar jag en riktig tävling. Ja, det här var väl årets viktigaste tävling. Nu slut. Nu stäng av. Oj, oj, oj! Här kommer tomten. Oj, oj, oj. Jaha, då får vi gratulera segraren. Tackar, tomten. Tack så mycket, tomten. Ja, titta här. Perfekt, en rulle tejp. Som man har till stövlarna. Klarar man nästa år också. Mm. I alla fall början. Det är lite godis här också. Fick du godis? Det kan man äta innan man går in på banan. Man får lite snabb, får lite energi. Tack för en god match. Tack själv. Wow. Ja, då återstår kanske bara önska god jul, eller? Ja, god jul. God jul. Ska vi ta ett ärvar? Ja. Jag leder. Ja. Gammal är äldst. Vinnaren först.
Då fick vi träffa tomten Emil. Mm. Mm, och tävla lite också. Mm. Kan du berätta hur det gick? Jag tycker vi ser som kungen, vi vänder blad. Ja, det kan vi göra. Vi gick bana lite. Mm. Vad tyckte du om banan? Jag tyckte det var en ganska svår bana. Det var, ställde några kluriga frågor. Ganska höga hinder var det faktiskt. Bra svängar. Lite bra korta och långa distanser. Jag är en bra bana om man vill träna på att tävla. Liksom, för att ofta när man hoppar hemma blir det så att man tränar och det ska se snyggt ut. Men när man tävlar så gäller det ju att komma runt så snabbt som möjligt och felfritt. Och det tyckte jag... Det tyckte jag vi... Banan ställde bra frågor och det var skitbra träning hemma för att träna på att tävla. Tack så mycket. Vad säger du om din egen ritt då? Ja. Var det något du kunde ha ändrat på? Jo, det var ju det som jag sa. Jag gjorde ett litet misstag. Vi sa ju det när vi gick banan att om man skar av svängen för mycket så kommer man hoppa ut mot staketet. Och då kan hästen bromsa upp lite och det var det som gjorde att jag rev. Det var inte så bra. Men nu har jag lärt mig det och ska göra det bättre nästa gång jag tävlar. Bra, bra. Min runda... För första så var jag ju felfri och snabbast. Det kan vi bara säga det först. Men å andra sidan så hade jag faktiskt... Jag hade lite problem för jag tappade tygen. Och så blev det så väldigt, väldigt tajt mellan hindren just där jag gjorde det. Så det var inte bra. Men då hade jag ju en häst som var fantastiskt duktig idag. Och där tror jag man ska ta med sig det att om du har en häst som du tränar, om vi har sett de tidigare klinikerna här eller andra saker, man gör ett bra grundarbete, har en häst som är frisk, fräsch och tycker det är kul, så hjälpte den mig väldigt mycket där på mitten av banan någonstans. Så hoppade fantastiskt fint trots att jag hängde lite stelt och sådär. Så att all eloge till Ice som den hästen hette, det var mycket bra och har man lite marginal så kan man ju göra sådana misstag som jag gjorde, även om man borde lära sig att hålla i tygen ordentligt. Att träna på omhoppning och på rida bana på tävlingsmässigt vis hemma, det tror jag är jätteviktigt. Så att hästen förstår vad den ska göra när man vill göra de här snäva svängarna. Så att man inte hamnar i tävlingssituation när man kanske är nervös och hästen är lite spänd och så försöker man göra det där första gången. Det verkar ganska galet egentligen om man inte har tränat. Så att jag tror man ska träna mer på det på ett lugnt sätt. Som vi såg både idag, riktig tävlingsträning, och som sist vi tränade bara lite svängar. Jag tror det är jätteviktigt. Eller vad säger du, Emil? Jag tror det är väldigt viktigt att träna på omhoppning hemma. För alltså, när man kommer på tävling så ska man ju göra de här snälla svängarna och man ska göra det snabbt tempo. Jag tror många tänker när man hoppar hemma att man inte vågar riktigt träna och ta i som på tävling för man är rädd att något blir fel. Men det är mycket bättre att det blir fel hemma än på tävling, för om du är hemma så har du tid att rätta till det och göra om det. Medan på tävling så har du bara en chans liksom. Så man måste våga träna hemma för att kunna lyckas på tävling. Helt rätt, mycket klokt. Det bästa tipset om man vill bli snabb, det är ju helt att träna på det. Och sen så kan man ju tänka också att man provar saker. Hur snävt kan jag vända efter hindret? Hur snävt kan jag vända innan? Hur hög fart kan jag ha? Lite som vi såg att när vi bröt isär och gjorde i tredje adventsklinik, då gjorde vi ju lite den typen av ringar. Och det tror jag helt enkelt att man får prova sig fram. Kan ha en häst som inte alls är bra på att vända till vänster, då får man kanske ta lite större svängar där och lugnt och fint träna på det. Ja... Jag ser väl som farsan, träna mycket och var bestämd. Tveka inte på att ta den här svängen utan ha en plan och utför den. Jag måste tillägga där just det som Emil sa, att ha en plan och utför den. Det är just det, man måste ha en plan och en målbild. Och där måste man ju också tänka att jag vill hoppa så här höga hinder och så här fort. Och då måste jag ju träna på det. Eller jag vill hoppa mycket högre hinder och ännu fortare, då måste jag träna på det. Så att man bara egentligen har någon idé om vad som är realistiskt att man gör. Och sen så tränar man utifrån det. Ja, Emil, då återstår vi kanske bara att tacka för oss. Gå hem och fira dagens
seger. Hoppas att jag fått med er något och hoppas ni får en härlig jul och att vi syns på eller runt tävlingsbanorna framöver. Har du något du vill tillägga, Emil? Ja, hemma och träna så vi slår farsan nästa år. Oj, oj, oj. Då får vi önska en mycket, mycket god och glad jul. Ja. God jul. God jul. Ja, hur ska det bli snabbare då? Tre delar så kommer bra nästa år. Ja, tre delar. Ja, jag med. Ja, det är bra nästa år. Ja, vi får se. Vi kör på.